pa mi vydávaj Prosti, ľudí ma govorí. تو میخوای تعریف کنی یا من؟ ببخشید خانم گل من. چاگه تو میخوای بگی داستانو یا من؟ باز خواهی میشه خانم جمت ما تیتی آبا ویا داشتان چه یا؟ اوه وی باز کخانی ایمون Прости меня, моя любовь. Förlåt mig kära prata på Dalle Känner jag så här som Ramolaj Oh, vad känner han för sig åt Minna Ni är så likadana, nu kan han berätta I'm sorry, man, ni är så lätt Urmo Nu kämtar man det, det är nackada Ledu, ledu, amma i chepe Arra Men tack mig tom lau på dig, le man Kort hört ju rakt upp en kolau Ти моє щастя, а хто? Там-джо! Коли ніенько, чи козі вуй! Та чай, бі-бі-да-ну-ка!